Jag ska berätta om vad min familj betyder för mig och så min släkt. Jag börjar med min mamma. Alltså min mamma, hon betyder mycket för mig, allt nästan. Jag kan prata med mamma om exakt allt, men jag väljer att inte göra att jag pratar inte med någon om riktigt. Jag pratar inte med någon om hur jag mår och så. Men det tar mycket tid. Som sagt, min mamma betyder mycket för mig. Och ja, det är liksom så. Hon ställer alltid upp och finns alltid där och så. Sen har jag pappa. Han är likadan. Eller ja, han betyder också mycket för mig. Men han pratar inte om allt heller. Så. Men det som det är. Han betyder också mycket för mig. Så han ställer upp han också liksom. Så. Vi är alla i min familj. Så sätt. På ett eller annat sätt. Och ja. Det är som det är liksom. Våra familj har också, vi har också våra bråk liksom, men vi blir ändå vänner lika fort igen och ja, liksom finns med varandra och så. Så att det finns det i alla familjer, så är det liksom. Sen mina bröder. Jag kan inte säga alla mina bröder, för att alla mina bröder känner jag inte så för som för vissa. Mina bröder på mammas sida, de är liksom, de betyder också asmycket för mig. Sen finns det andra på pappas sida, mina bröder på pappas sida. Det är praktiskt taget bara en som betyder mycket för mig, och det är Jens liksom. Han betyder också mycket för mig. De andra har jag tyvärr inte någon vidare kontakt med liksom. Så jag har inte någon kontakt med honom riktigt, alltså. Pratar aldrig med honom i telefon. Jag pratar jävligt sällan med honom på Facebook liksom. Men visst, de är min familj de också liksom. De är mina bröder liksom. Jag tar dem som mina bröder. Och kommer alltid vara mina bröder. Ja. Jag har väl inte lika starka känslor för dem som jag har för mina andra bröder liksom. För jag vet att det finns alltid där och ställer upp för mig. Ja, jag kommer alltid ställa upp för dem om de liksom behöver hjälp och så. Det var det. Sen har jag mina brorsbarn också. Ann-Sofie, Rasmus, Linus, Ann-Katrin, Ann-Louise, Jonathan, Julia. De betyder också mycket för mig liksom. Jag vill att de alltid, alltså jag vill att de ska veta att jag alltid är där och kommer ställa upp för dem, så jag vet att de kommer alltid finnas där för mig liksom, så att jag kommer alltid finnas där för dem. Och så är det liksom. Men det jag ville säga i den här videon, det var väl vad min familj betyder för mig och så. Som sagt, alla betyder jävligt mycket.
ja, jag älskar dem och kommer alltid göra det. Så att oavsett vad som händer så kommer det alltid finnas en plats i mitt hjärta för mina syskon och min familj och så. Så att ja, det var väl bara det. Och alla syskon som kommer se på det här, peace, jag älskar er. Och de som inte kommer se det, jag älskar er också. Men ni får ha det bra allihopa, så får vi se när jag gör en video igen. Men ha det bra allihopa i alla fall, så syns vi.